Nedan visar några mätvärden med enheter. 4,5 decimeter, 2,5, 1,1 kubikdecimeter, 0,4 kvadratdecimeter, 5 deciliter, 3,2 liter. Några av dessa går att addera. Bestäm vilka och beräkna deras totala summan. Det finns tre sätt som du kan tänka dig när du får addera eller inte. Så jag ska tänka, är det längd? Är det vikt? Är det volym? Är det area? Enhet pratar vi här. Alla dessa. Enhet. Längdenhet. Det ska vara ett ord. Viktenhet. Volymenhet. Areaenhet. Längdenhet är decimeter, 4,5 decimeter. 2,1 kubikdecimeter, det är volymenhet, så 2,1 kubikdecimeter. Är den kvadrat, så det är en area, 0,4 kvadratcentimeter. Och sen har vi deciliter. Det är också volym. Sen har vi liter. Det är också volym. 3,2 liter. Okej. Okay. Om vi ska omvandla allting till liter. Den här är 0,5 liter. Därför 10 deciliter är en liter. Så det måste vara 2,5. Och den här är exakt samma som liter. Det är också 2,1 liter. Alltså en liter är lika med en kubikdecimeter. Så har vi summan då 2,1 addera med 0,5 addera med 3,2. Så pratar vi om liter. Så har vi 2,8 liter. Så behöver vi inte ha längdenhet, viktenhet eller areaenheter. Några av dessa går att addera. Bestäm vilka. Så de bara som går att addera. Då är det volymenheter som vi pratade om.